debatter som samlats här i bollhuset. Ska detta få fortsätta? Främmande katter, riktiga lantisar kommer hit, sticker upp. Ja, vi har hårda tider. Strömmingen mager, källargluggarna muras igen, råttorna krämas bort. Varför? Jo, för att somliga lantisar, en del till och med utan svans, har fått för sig att de är något. Allt detta för att de är malliga och fuskar. Hur ska vi ha det i framtiden? Räck upp en tass. Ja, upp en tass. Ordning eller svanslöshet. Vad ska vi göra åt det då? De ska skickas tillbaka dit han kom ifrån, till landet. Ja, det är rätt, skicka tillbaka dem. Men är det inte så att de inte har plats för fler katter på landet? Ja, det hör man ju talas om. De till och med... Nej, men det är ju inte vårt problem. Nå, hur blir det? Upp med en tass. Nå, lilla damen, gillar du svanslösa? I så fall kanske vi kan kapa svansen på dig också. Låt bli! Du är ju inte klok! Ah, jag ser en skog av tassar! Beslutet är fattat! Pelle! Vad säger jag? Lantisarna ska skickas tillbaka till sina lador och gödselstackar! Hur? Hur? Ja, hur ska vi jaga bort honom? Ja, ni ska få se. Häng med mig!